läget i hälso- och sjukvården just nu? Ja, det varierar ju förstås. Det som är väldigt påtagligt är att man inom primärvården är ganska så tungt belastad utav att vi behöver vaccinera. Och då är det ju både den tredje sprutan för en del och det är den andra sprutan för en del. Och sen är det ju också influensavaccinationerna som är på gång. Så primärvården har rejält tufft skulle jag säga. Sen på sjukhusen varierar det. Det är ganska ont om vårdplatser på NUS. Och det är ett bekymmersamt läge i Skellefteå också då tyvärr. För att vi har varit tvungna att stänga en del vårdplatser där. Så att ja, det varierar. Sen vet jag ju tack och lov att det bedrivs en massa bra vård där hela tiden. Så att det är också en del av läget. Vilka är de viktigaste frågorna skulle du säga som ni jobbar med just nu i ledningen? En väldigt stor och viktig fråga för oss alla det är de lokaler vi har. Eller egentligen bristerna i de lokaler vi har. Det är ett eftersatt lokalunderhåll i Region Västerbotten tyvärr. Och det är många års liksom upparbetade brister som vi nu håller på att åtgärda. Det finns bra planer för att förbättra läget i hela länet skulle jag säga. Men det tar ju tid för man bygger inte hus så snabbt. Så det går inte att få till bra lösningar. Så det belastar väldigt många. Både i Skellefteå men även på vissa delar av NUS. Lycksele är väl lokalmässigt kanske lugnast och där har man ju börjat bygga länken. Men det man kan säga är att det finns lösningar på gång men det är klart de tar längre tid än vad vi skulle önska. Så det är en stor del av läget just nu. Sen är det naturligtvis då vaccinationerna som jag var inne på därför att de ju innebär att vi har svårare att kunna hantera den här så kallade uppskjutna vården. Alla patienter som faktiskt inte kom till oss under pandemin och som faktiskt behöver få kontakt med sin hälsocentral eller vården. Där man har svårt att hinna med helt enkelt. Så det är två stora viktiga frågor. Jag tänkte fråga dig, vad gör ni mer konkret för att hantera det här ökade söktrycket och belastningen på vården generellt? Dels har vi också försökt informera våra medborgare i länet om att man ska söka på rätt nivå. Använd 1177, använd hälsodigitalen som är ett nytt sätt att komma i kontakt med vården. Men sen är det klart att det man har gjort och gör oavbrutet det är att försöka få tag på personal som kan hjälpa oss med vaccinationerna. Så att den ordinarie personalen kanske kan ta hand om patienterna som behöver komma av andra skäl. Vi har ju sådana här vaccinationsmottagningar som har fungerat väl. Men det är svårt att få tillräcklig bemanning. Vi har haft god hjälp av väldigt många vaccinerade eller pensionerade sjuksköterskor och så. Men det räcker inte till och de orkar inte heller hur mycket som helst. Så att, på olika sätt försöker vi få tag på mer personal. Hälso- och sjukvårdens målbild 2030, finns det något konkret som du kan berätta som händer i den processen? Hur går det? Ja, vi jobbar på samtidigt med allt annat. Det som är påtagligt konkret är att det är några grupper som har jobbat med just hur hanterar vi remisser som vi skickar mellan oss i primärvården och till sjukhusen. Och då har man fokuserat på en patientgrupp som är ganska vanlig och det är patienter med ryggsmärta. Och det de ser i det här jobbet är att de ser att vi har inte perfekta rutiner mellan oss. Vilket leder till att vi skickar remisser fram och tillbaka mellan oss. För de är ofullständigt ifyllda till exempel. Och det gör att det skapar mer arbete för oss. Och det dör dessutom ut på tiden för patienterna. Och det här arbetet där har man kommit långt. Och sen vet vi att de erfarenheter man får här. Det kan man använda på alla typer av remisshantering mellan primärvård och slutenvård. Så det är väl det som är mest konkret nu. Sen håller vi också på att göra ett omtag när det gäller PKS, alltså produktions- och kapacitetsplaneringen. Vi kallar det för PKS 2.0 därför att det är ett jättebra arbete som har gjorts med att ta fram bra underlag och planer och så vidare. Men vi har inte skapat den riktiga helheten så att vi har fått in liksom planeringen och uppföljningen också utav det. Och det håller vi på att komplettera med nu. Det har varit en del dialogmöten för medarbetaren i tre tillfällen i Skellefteå och nu senast här i Umeå. Varför har ni de här mötena och hur går det? Jo,
Det är ju en stor organisation. Vi har över 10 000 medarbetare. Och jag tror att det som är väldigt stor risk är att ledningen blir lite diffus. Liksom, vilka är det som sitter i ledningen och vad gör de liksom egentligen? Och vår tanke med att bjuda in till dialogmöten, det är att medarbetare ska få ett tillfälle att kunna träffa just ledningen. Alltså då blir det vi som sitter i hälso- och sjukvårdens ledningsgrupp. Så att man kan få en del information, men framförallt möjlighet att ställa frågor. Och komma med ja, åsikter och frågor om läget utifrån medarbetarnas perspektiv. Sen är det jätteviktigt att säga att det här ersätter inte på något sätt det ansvar som man har som första linjens chef. Alltså att om du är medarbetare, då har du ju alltid en chef. Och det är via den chefen du ska få den information du behöver för att kunna göra ditt jobb. Och den informationen och den linjestrukturen som vi har, den är jätteviktig och den ska fungera. Så att det är inte för att liksom på något sätt liksom bypassa den. Men vi skulle önska att vi kunde bli liksom lite mer synliga så att man fick träffa oss och ställa frågor till oss. Hur har intresset varit då? Ja, väldigt varierande då. Nu var det ju naturligtvis så att pandemin ställde ju till det, för att det var ju under då 1,5 år kunde vi inte alls bjuda in till den här typen av möten. Vi försökte köra det digitalt, blev ingen höjdare kan man säga. Och i Skellefteå, när vi var där för någon vecka sedan, då var det ett väldigt stort intresse. I Umeå där vi var igår på NUS, så var det ett väldigt lågt intresse. Så att, ja, vi funderar, vi famlar lite grann. Vi vill gärna kunna få till den här kontakten, men vi vet inte riktigt hur. Så att jag skulle faktiskt verkligen uppskatta ifall medarbetare kom med tips. Finns det något bättre sätt vi kan använda oss? Alltså direkt till dig då. Det kan de absolut göra. De är välkomna. Du har ju figurerat en del i media här i höst, och det har inte bara varit positiva frågor och kommit en del kritik mot ledningen. Tycker du att ni i ledningen har tillräckligt koll på vad som händer i verksamheten och att beslut som fattas är väl förankrade? Ja, det skulle jag säga. Genom att vi har en struktur där jag visserligen har det högsta ansvaret, men jag har ju 6 stycken områdeschefer som då under sig har ett 60-tal verksamhetschefer som då också har medicinska chefer och avdelningschefer. Och tack vare liksom den strukturen så tycker jag att vi får tillräckligt med information och har tillräckligt med koll på saker och ting. Jag har inte detaljkoll på allting och det ska jag inte ha. Mina områdeschefer har bättre koll på mer detaljer, men heller inte precis allting, och det ska inte de heller ha. Och verksamhetscheferna i sin tur har detaljkoll tillsammans med avdelningscheferna på den egna verksamheten. Och jag litar på och uppfattar att den information som jag och vi ledningen behöver ha från verksamheterna och de chefer vi har, den är bra och tillförlitlig. Sen är det ju naturligtvis komplicerade frågor vi håller på med. Och det vi kan hamna ibland, som vi också måste ha stor förståelse, det är att man som medarbetare kan tycka att jag eller vi fattar dumma och dåliga beslut. Men det behöver ju inte bero på att vi inte har tillräckligt med kompetens i frågan, utan det kan ju vara att vi fattar ett beslut som man inte tycker om, helt enkelt. Och det kommer vi att fortsätta att hamna i, att alla tycker inte om alla beslut, för man kan tycka att de inte är fattade. Men jag tycker att kompetensen och kännedomen om verksamheten, den finns absolut i. Men när det gäller förankringsdelen då, finns det beslut som är fattade där du kan känna att ni har ändrat beslut eller där det kommer ny information eller? Ja, nej, men alltså, sen är det ju absolut inte så att vi är perfekta, det skulle jag inte säga. Det är klart att vi gör misstag, och då tror jag att det handlar väldigt mycket om just kommunikation. Att vi inte har kommunicerat i tillräcklig tid för att alla ska veta om vilket beslut som fattas och varför man har fattat det på det sättet. Sen kan vi tycka olika, och det kommer vi att fortsätta att göra, och det är självklart att man ska få tycka att det är felaktiga beslut och så. Men vi har definitivt några fall där vi liksom hade behövt vara bättre med att kommunicera. Vi lär oss av det, och alla försöker verkligen göra sitt bästa, men det är klart att många i organisationen, även chefer, är ganska hårt belastade nu.
Och kanske också ganska slitna skulle jag säga efter en lång pandemi. Det är november, det är lite mörkt, det är lite tungt. Så jag tror att många är ganska slitna. Jag tycker att alla gör sitt bästa, men det blir inte alltid perfekt. Du, vad jobbade du med innan du blev hälso- och sjukvårdsdirektör? Vad gjorde du då? Endokrinolog och internmedicinare, så det är det jag utbildades till. Och han får, vad gör man då? Om man är endokrinolog, ja. Då har man hand om patienter med hormonsjukdomar och diabetes och sånt. Jättespännande jobb. Så. Sköldkörtelsjukdomar, jag skrev min avhandling om just sköldkörtelsjukdomar. Mm, så var det. Men sen halkade jag en ren slump in på det här med att vara liksom chef då. Det var på Akademiska sjukhuset i Uppsala på den tiden. Och jag tyckte att det var väldigt roligt. Sen alltså det är lika roligt att vara läkare också. Så att, saknar du det kliniska arbetet? Eller vardagen? Alltså jag tycker det här är så pass roligt och jag får jobba med människor. Så att det uppväger då det här att inte få träffa patienter och så. Men jag skulle kunna gå tillbaka imorgon. Jag skulle behöva läsa på lite grann. Men jag skulle kunna gå tillbaka och vara doktor imorgon, för det är ett jättespännande och roligt jobb. Givande. Tack. Tack.